Vi ska inleda den här kursen med att titta på hur man kan ändra inställningarna i datorn just för att öka tillgängligheten för funktionshindrade. Det gör man enklast genom att gå till kontrollpanelen som man hittar under startmenyn. Och här kan man ju då göra en hel del inställningar för datorn under olika kategorier. Enklast för att komma åt just hjälpmedelsfunktionerna och så går man till hjälpmedelscenter. Och här hittar man då fyra olika kategorier av hjälpmedel. Det första är förstoringsglaset. Och det är ett form av förstoringsprogram. Det finns något som heter skärmtangentbordet. Det är alltså om man har svårt att använda det vanliga tangentbordet så får man fram tangentbordet på skärmen. Det finns någonting som heter skärmläsare också som enligt Windows ska göra att man får allting uppläst på skärmen. Vi ska titta lite närmare på det, hur det stämmer med verkligheten. Och sen så finns det till slutligen någonting som heter konfigurera högkontrast. Och det är hur man ställer in hur det presenteras på skärmen. Alltså upplösning, kontrast och så vidare. Men jag tycker vi börjar med den första här, med förstoringsglaset. Nu är det tyvärr så att den filmteknik eller inspelningsteknik som vi använder inte klarar att återge förstoring. Men jag startar ändå förstoringsglaset här. Och eftersom inspelningen inte kan återge förstoringen så har jag gjort lite skärmdumpar som jag sparat i ett Word-dokument. Och då ser det ut så här. Själva programfönstret här för förstoringsglaset. De första knapparna här är ju plus och minus. De är ju ganska självförklarande i att man ökar eller minskar förstoringsgraden. Och här ser man då hur många procent man har ökat förstoringen. Den tredje här är då vyer och där kan man välja mellan helskärmsläge eller lins eller dockad. Och dockad betyder att man har en begränsad yta på skärmen där man får förstoringen. Så det är alltså som en liten ruta där man kan orientera runt i hela skärmen men inom ett begränsat område. Tittar vi vidare på nästa knapp här så är det då inställningar för förstoringsglaset. Och här kan man ställa in hur mycket det ska öka varje gång man trycker på plustecknet eller minustecknet. Man kan använda invertera färger, alltså att svart blir vit och vit blir svart. Man kan också ställa in musföljningen här, eller markörföljningen. Att den till exempel följer textmarkören när man skriver in. För att återgå till det här med vyer, då fanns det ju två olika alternativ, bland annat det här med lins eller helskärmsläge. Helskärmsläge är ju att den förstorar upp, man har förstoring på hela skärmen och genom att flytta muspekaren så förflyttar man förstoringen över hela skärmen. Det här kräver dock att datorn har ett grafikkort som klarar av tekniken Aero-tekniken som är något nytt i Windows 7. Har man inte datorn inställd på detta temat och man har ett grafikkort som klarar det så kan man enbart använda det här dockningsläget som jag nämnde tidigare. Men vi kommer in på detta lite senare när vi ska ställa in hög kontrast och bildutseende. Sista här är då ett frågetecken
vilket betyder att det är ju hjälpen för just förstoringsglaset. Och här får man då lite mer information om de olika förstoringslägena och hur man arbetar med förstoringen. Som sagt, det här är ju ett bra alternativ för att kunna göra en dator anpassad för de personerna som behöver någon form av förstoring utan att behöva ändra och göra avkall på bland annat upplösningen. Vi går tillbaka till Hjälpmedelscentrum och tittar här på något som kallas skärmtangentbordet. Det är ju ett tangentbord som dyker upp på skärmen och som främst används av personer som inte klarar av det vanliga tangentbordet och har alternativa pekdon. Alltså det kan handla om styrspak, kontakter och så vidare. Vi startar det här. Och här får jag då upp hela tangentbordet på skärmen som jag sedan kan justera läget på. Dra ner det så att jag får det i underkant på skärmen här. Och sen kan jag då skriva i Word till exempel. Tämligen enkelt men ändå nyttigt sätt för de som har alternativa styrsätt för datorn. Vi stänger ner skärmtangentbordet och växlar tillbaka till Hjälpmedelscenter. Och här ska vi titta på det tredje alternativet som är skärmläsaren. Och en skärmläsare är ju ett program som klarar av att återge det som finns på skärmen i form av tal via en talsyntes. Och när man hör ordet skärmläsare så tänker man ju oftast på externa program, oftast väldigt dyra. Windows har en egen skärmläsare där man påstår att den klarar av att läsa både dokument och i vilket program och så vidare man är i. Det här stämmer inte riktigt, men vi ska ta en titt på det ändå. Vi tar och startar det här alternativet. Starta skärmläsaren. Och som ni hör här så är tjataren ganska duktigt. Men här nere då dyker skärmläsarens programfönster upp och här kan man då ställa in lite hur skärmläsaren ska bete sig. Som jag nämnde tidigare här då så håller den inte riktigt vad den utlovar och det här kan ju bero på att den är utvecklad för den amerikanska och engelska versionen för Windows. Men om man har en svensk talsyntes installerad på datorn så kan man gå in under röstinställningar. Här kan man då ändra till exempelvis Elin. Där hör vi då Elin. Och om jag nu är till exempel i programfönstret här. Inställningar menyn med 7 objekt. Läs upp användarens tangent. Övervaka element automat. Meddela systemmedie. Hjälp menyn. Så läser den upp i menyer och så vidare. Meningen är också att man i, exempelvis inne i ett Word-dokument eller ute på internet ska kunna få innehållet i fönstret uppläst. Det här fungerar tyvärr inte på den svenska Windows-versionen. Och då är ju faktiskt meningen med skärmläsaren inte sådär
jättebra. Hjälp, utöppningsbar, men i alternativ, men punkt. Det finns ju ändå en snabbhjälp här där man kan få fram kommandon för skärmläsaren. Och här ser ni lite exempel på kommandon. Och som sagt, det fungerar ganska bra i fönstertitel och i olika menyer för Windows. Men dock inte i Internet Explorer och innehållet där. Och i Word, alltså det man skriver. Och det är kanske främst det man vill ha hjälp av en skärmläsare. Som sagt, ett bra verktyg, men tyvärr inte tillgängligt för den svenska versionen av Windows. Och det fjärde alternativet här då, som är konfigurera högkontrast, ska vi titta på här. Och här kan man då ställa in vad som ska hända när man trycker ett kortkommando, som då är Alt, vänster, Shift och Print Screen. Att man då får ett meddelande om att hjälpmedelsfunktionerna kommer att aktiveras, och man kan även få en ljudsignal. Och man kan då ställa in att när man har gjort det här kommandot att skärmläsaren ska startas, att man får igång ljudbeskrivningen. Exempelvis på video där det alternativet är inlagt. Man kan också starta förstoringsprogrammet eller förstoringsglaset. Och man kan också justera fokusrektangeln. Det betyder alltså exempelvis kring en ja-nej-knapp, den här lilla ramen som är runt den här knappen. Och den påverkar ju också insättnings- eller inmatningsmarkören. Och man kan ju också ta bort störande animeringar och bakgrundsbilder. Och sen så kan man också, om man nu har andra hjälpmedel installerade här, på en lista och aktivera dem eller inaktivera dem. I det här fallet har jag JAWS installerat och någonting som heter Java Access Bridge, och det är ju ett instegsprogram i Java. Det här är nödvändigt att det är aktiverat om man ska använda JAWS ihop med Java-applikationen, bokhämtaren till exempel. Det vi ska göra allra sist i den här filmen, det är att vi ska finjustera skärmeffekter. Klickar vi där. Och här kommer vi in lite på det här med Aero-tekniken som är ny för Windows 7. Och som jag nämnde tidigare i förstoringsglasets möjligheter att ha helskärmsförstoring, så måste man då ha inställt att man har det på Aero och Aero-tema. Och här finns då de Aero-teman som är att välja på. Det här är ju ganska fräckt och kul med genomskinliga fönster istället för att man växlar på det här viset mellan fönster, så kan man då få det genomskinligt istället på det här viset. Om man ska vara lite tråkig, så är det ju faktiskt så att det här är inte optimalt ur tillgänglighetssynpunkt för vissa grupper av funktionshindrade som har svårt att fokusera på mycket samtidigt i en bild. Och då är det så att
det är att föredra att man har någonting som heter Windows Classic istället. Som ni ser här så ser ju inte den lika rolig ut. Men jag väljer den här. Och efter att ha väntat ett tag så är det den här inställningen som gäller. Då kan man då välja med bakgrundsbild här. Och det är ju alltid roligt med jättefina fotografier och så vidare som bakgrund. Samma här, om man ska vara optimalt i tillgänglighet så är det att föredra med enfärgad bakgrund som jag har valt här. Och man kan ju också ändra fönsterfärgen här, hur vilka färger man vill ha i de olika fönstren och dialogrutorna. Vi ska göra en justering av muspekaren. Just för gruppen äldre och personer med någon form av funktionshinder så kan det vara svårt att på små ytor hantera muspekaren och att klicka rätt. Då kan det vara bra att ändra den standardpekaren. Då kan man ändra den här till antingen svart och stor, eller man kan ändra den till extra stor. Vi provar med detta valet och väljer verkställ här. Sedan okej. Då, som ni ser här, så blir pekaren stor. Och till sist här så ska vi också ändra ikonen på skrivbordet. Och det här är ett val att ta bort och styra lite vilka ikoner som ska visas på skrivbordet. Och det är också en aspekt ur tillgänglighetssynpunkt att inte ha onödiga ikoner på skrivbordet. I det här fallet har jag då valt att enbart ha papperskorgen som visas på skrivbordet. Om vi till sist här växlar tillbaka till Hjälpmedelscenter så finns det då en länk om man är lite osäker på vilka inställningar man ska göra utifrån sitt funktionshinder. Så kan man välja här vilka svårigheter man har och sedan få de rekommendationerna. I nästa film ska vi titta på hur man anpassar själva skrivbordet och anpassar Word just ur tillgänglighetssynpunkt.